jag tänkte jag skulle passa på att svara på en del av dem när jag ändå håller på med det här. Ved värmer flera gånger. Den värmer dig, men ditt hem blir bara varmt en gång. På samma sätt kan man säga att snöskottning värmer, att kratta löv värmer och att influensa värmer. Men det är inga praktiska sätt att hindra vattenledningarna från att frysa. Det är ett beslut som man själv får ta. Vedhanteringen tar tid och har man glädje av det så är det helt okej. Men man behöver inga ursäkter för att hugga ved. För den som uppskattar det så kan veden ge en egen tid, ett skäl att komma bort lite grann och få sköta sig själv i sin egen takt. Och för en del verkar veden behövas för att bekräfta den egna könsidentiteten. Och hur tror du det går när strömmen försvinner? Mitt enkla svar på den här kommentaren, då eldar jag. Att el för det mesta är billigare än ved betyder inte att det alltid är billigare. Och finns det ingen el så är det naturligtvis bättre att elda än att frysa. För det mesta är det billigare att köra en värmepump än att elda med ved. Där jag bor är medeltemperaturen på vintern runt 0 grader och då fungerar min luftvärmepump alldeles utmärkt. Och min erfarenhet är att även de som är väldigt engagerade i sin vedeldning sällan förlitar sig enbart på vedvärme. Det är inte många som eldar morgon och kväll redan när temperaturen går neråt 10 grader ute. För de flesta är det inte värt besväret. Det finns ett skäl till att våra far- och morföräldrar valde bort veden till förmån för enklare värmekällor när de fick möjlighet. De var inte lata, oekonomiska idioter. De hade andra prioriteringar, saker som de behövde göra, och för dem var det inte lika romantiskt med ved. De hade inte den känslomässiga kopplingen som många moderna vedeldare har. Vedeldning var ingen statussymbol. Och jag tror inte det är många av dem som försvarar vedeldningen så intensivt som har enbart vedeldning för uppvärmningen. Jag har satt mina termostater på 17 grader och vill jag ha det varmare så eldar jag. Det sparar en del el i största allmänhet och 17 grader känns rätt okej om jag har tröja och socker på mig när det är riktigt kallt. Tror man verkligen på sin egen vedeldning då kan man riskfritt sätta termostaten på 10 grader för att vattenledningar och sånt inte ska frysa. Men då tar man samtidigt på sig att bära ved och ha eldningen som ett återkommande inslag i vardagen. Då är jag tillbaka i det läget som min mormor hade. Hon eldade visserligen med koks, men det var någonting hon fick göra dagligen, ända tills kokspannan byttes ut mot oljeeldning. Och det var något hon var nöjd med. Man sparar in på gymkostnader. Nej, vedhuggning är inte träning. Det är arbete. Ett lågavlönat arbete. Och du sparar inte in på några gymkostnader. Jag tvivlar på att någon som tränar regelbundet ett par gånger i veckan på gym anser att vedhuggning några veckor om året kan ersätta träningen. Tränar, det gör man för att bli bättre på någonting. Du pressar dina gränser för att öka din kapacitet. Vedhuggning däremot är ett enahanda arbete där du gör samma sak om och om igen under en kort period på året. Om du går till gymmet och lyfter en 2 kilos hantel med båda händerna om och om igen under flera timmar vid varje gymbesök så finns det en risk att din personliga tränare inte tycker att det är vettig träning.
Hade du huggit ved några timmar i veckan, hela året, och bytt upp det till en tyngre yxa när du blir starkare, så hade det kunnat vara träning. Men gör du samma sak om och om igen, med samma belastning, så är det arbete. Fysisk aktivitet är det naturligtvis, vilket inte är fel, men det är inte träning. För min del handlar det om prioriteringar, vad jag ska göra med min tid. Har man inga andra krav på sig själv, gott om fritid och enda alternativet är att ligga på soffan och se på tv, då kan vedhuggning vara ett vettigt alternativ. Men i mitt liv så har jag oändliga listor som måste prioriteras. Byggnader som behöver repareras, glögg som ska kokas, maskiner som behöver fixas, jag skriver och dessutom har jag familj och vänner som jag vill spendera tid med. Jag hugger ved så länge jag tycker det är roligt, men jag inbillar mig inte att jag sparar in på gymkostnader, om jag inte faktiskt haft ett gymmedlemskap som jag sagt upp på grund av vedhanteringen. Är det här gratis ved? Sist jag köpte ved betalade jag 650 kronor per kubik och flera kommenterade att de tyckte det var billigt. Och den köpta veden, den har ett faktiskt pris i kronor och öre per kilowattimme. Men min poäng är att ved har ett värde även om du inte betalar för den med pengar. Någon äger skogen, någon har fällt träet, någon har kapat upp det och någon har klyvt veden. Genom att tillföra arbete har man tillfört ett värde. Man har förädlat träet. Ved har ett värde. Och ibland kan jag tänka att om min ved är gratis, då skulle jag ju kunna ge bort några kubikmeter utan att det kostar mig något. Men det kommer inte att hända. Även de som säger att de har gratis ved vet att veden har ett värde. Hur tror du ska klara dig vid elavbrott mitt i smällkalla vintern? Och hur tror du ska klara dig? Jag har ved. Och det är sällan riktigt kallt här där jag bor. Som kallast har det gått neråt minus 30 grader några enstaka dagar. Och vad gör jag då? Jag eldar i alla mina eldstäder. Ved väcker känslor. Och själv tycker jag naturligtvis det är bäst att ha alternativ. När värmepumpen är effektivast så använder jag den och när veden är bästa alternativet så använder jag ved. Jag skulle vilja vända på frågan till dig som satsar allt på ved. Vad gör du när det är 30 minus och du behöver åka bort en helg? Min gissning är att du förlitar dig på elvärme i någon form. Du som följer den här kanalen, du har sett när vi fällde den här granen.
när vi sågade upp den. Jag fick en del kommentarer på det också, varför jag inte gjorde det själv. Det fanns ett enkelt skäl till det. Jag fick hjälp av grannen för jag skulle kunna filma under tiden. Sen var det någon som, jag förklarade det flera gånger, sen var det någon som påpekade att tror du folk går på det där? Och jag vet inte varför det upprörde så mycket. Sen fick jag också frågan varför jag inte körde hem hela stockar istället för att kapa upp dem på plats. Jag trodde det borde framgå av det jobbet jag gör nu. De här 35 cm bitarna är hanterbara. Hyfsat hanterbara. För hand. Det var de inte. Hade de inte varit. Om det hade varit 2 meter stockar. Så var det någon som tyckte du borde skaffa en timmervagn, fyrhjuling med timmervagn. Och hade jag hållit på med det här regelbundet så kanske det hade varit en idé. Men det här är ett mer udda inslag i verksamheten på gården. Så, det är inte försvarbart. Plus att när vi sågar upp dem här nere så ligger allt sågspånet ute i naturen istället för på gårdsplanen. Så, tillbaka. Och här är faktiskt bara 100 meter transport. Som jag sa så har vi filmat den här granen hela vägen från fällningen. Det är tills vi kapade upp den i 35 cm bitar. Och den videon kan du se, de videorna kan du se här. Jag har gjort en del vedvideor tidigare som du kanske vet. Tack så mycket för att du tittade. Vi ses snart igen.